Min första gäst förfalskade en namnteckning och med hjälp av den så kom han in på Dramatens elevskola endast 17 år gammal. Han blev geniförklarad redan i ungdomen som skådespelare. Han har alltid gått sina egna vägar och gått mellan ytterligheterna. Från pacifist till soldat, från vegetarian till hönsuppfödare, från Jehovas vittne till ateism. Och senare år har vi älskat honom som polismästaren i Strömstad i TV. Välkomna Per Oscarsson! Kul att ha det här. Ja, tack så mycket. Jag vet inte vad jag ska säga nu angående det. Eller om jag tycker att det är skojigt ännu. Nej, det kan du vänta med. Ja, jag menar det efter för att... Ja, jag tycker du verkar en mycket sympatisk människa. Men det vet man ju aldrig hur det artar sig. Nej, men det beror ju på vad jag kan bjuda upp till också. Så där. Men förutsättningarna tror jag är goda. Ja. Du verkar ha en så varm och fin. Alltså, jag vet... Och så den underbara publiken naturligtvis. Ja. Jag köpte aktier omedelbart här. Ja, det är alltid bra. Ja, visst. Du är ju en teaterman, så du vet hur man gör. Ja. Det var någon gång, jag vet inte hur länge sedan det var, när du skulle vara med i radio. Då blev du så nervös att du bara stack istället. Det var inte så nu, innan här. Du vet hur det är förresten. Ja, man har såna här... Det skvallras. Ja. Det var jag ung och sådär, ja. Ja, det var så. Vi satt och pratade så där trevligt, han och jag då. Det var ju i Norge det här. Jag älskar norrmännen annars, för de har betytt väldigt mycket, mycket för mig. Under mycket svår tid som jag hade. Men sen så skulle vi göra den här intervjun för radio. Och så blev han plötsligt en helt annan människa. Så formell och så... Jag trodde det var ett monster som satt där, någon robot eller någonting sådär. Så jag blev alldeles, så jag var så ung och jag hade ingen erfarenhet av det. Så jag bara, jag kan inte så, och så sprang jag. Men snälla du, men du må inte springa så. Jag löper så, men jag sprang, jag försvann. Men, jag kom inte tillbaka för nu. Nej, det var inte du, det var inte Tom. Alltså. Men träffade du honom efteråt eller? Någon mer gång? Jag vet inte om jag... Nej, jag tror inte det. Det är ju sånt som man gärna glömmer kanske. Väldigt, det var bara det att jag hade inte rutin på det här och att man skulle bete sig på ett visst sätt. Nej. Men här är vi ju ganska naturliga, eller hur? Tycker jag. Så här långt går det bra. Så far, så god chans att hoppa ner på 13 våning när han passerar 7. Ja. Du, i januari, vad var det, 28 januari... Så fyllde du 70 år? Ja, det är maginfluensa. Fruktansvärt. Så det blev ingen kalas? Jo, det blev det. Jag har ju en tvillingbror också. Och han fyllde ju då samtidigt. Ja. Helt logiskt, eller hur? Ja. Men så att... han fick fylla då på den tiden. Han bor ju i Stockholm, jag bor nere i Skaratrakten. Så att... han fick ha sin födelsedag i fred där, det har han alltid haft, och jag också när vi har blivit vuxna. Och så kunde jag ha det då en vecka senare, och då kunde han komma, och det var ju helt underbart, och alla mina syskon som bor här uppe. Så men, var det helt fantastiskt, bästa födelsedag jag någonsin. Men du, alltså, du var taskig i magen, och så kom det någon och hälsa på dig när du fyllde år, eller stod de utanför? Ja, faktiskt gjorde de det. De stod på backen, på gårdsbacken där, och med någon plakat och hälsa och hurra. Ja, och alla, och så var det tidningar som hörde av sig. Det blev ju telefonen då. Då smittades man ju inte. Så. Mm. Även TV kunde vi göra en telefonintervju. Ja. Hur var det, hur känns det att fylla 70 då? Jo, det var bra. Det var bra, det är ju ingen sån där precis. Är det en bra ålder? Ja, jag har ju tyckt att alla åldrar jag befunnit mig i har varit den bästa. Och... ja, det är klart, det går ju inte att jämföra så, men... och det är klart, de har ju sina baksidor också.
Så jag tycker att på sätt och vis kanske den här är den bästa också. Jag vet inte. Ja, det är så, nej, det är den ju inte. Alla har ju varit bästa, så det går inte att säga då. Men det har varit en bra... Det känns bra. Det är en bra ålder. Ja, så länge man kan hålla kroppsmorfinerna igång, alltså rimligtvis. Vad gör du? Bor alltså på landet på utanför landet, Skara? Ja, på ett litet hus. Förut hade vi torp. Inget vatten, inget avlopp. Jag hade 700 meter därifrån och så där, ingen toalett och så där. Min hustru stod ut. Hon älskade mig tydligen då. I 4,5 år då. Och det gjorde hon bara för att jag skulle få skriva. Ja. Vi skulle dra ner våra kostnader. Vi hade en dyr våning i Göteborg så, men... Men nu har ni flyttat, nu har du toalett. Nu har jag köpt ett litet hus. Ja. Och det är som här, det är himlens förmak. Vi har varmvatten, vi har bad, vi har diskmaskin, vi har... tvättmaskin och allting sånt där. Det är så fantastiskt. Varför bor du där? Varför bor du på Skaraslätten? Ja, jag kom dit ganska tidigt i mitt liv. Då var jag på flykt igen så att säga. Jag skulle hitta någon ny plats att kanske som var bättre än det andra. Mm. Och så blev det barn också och sånt. Och de är bosatta där nästan allesammans i den trakten. Och så har jag blivit... kvar där. Ja, du har ju varit genom hela livet en sökare som har letat dig fram. Jag var så rädd som vi alla är. Vad har du sökt då? Trygghet. Ja, men, lugn och ro. Eller hitta någon ställe där man eller hitta någon plats där man känner att man mår bra. Och att man kan göra någonting som är betydelsefullt för en själv och för alla andra människor. Det är ju vad vi alla vill syssla med. Men det har inte bara varit en fysisk plats utan en... En psykisk plats då, framförallt är det. Framförallt är det. Det är det där. Har du hittat några svar då? Sökare, ni styrs ju av frågor. Ja då. Det har jag gjort alltså. Ja, men det har blivit lugnare. Det känns inte så där kaotiskt längre. Visserligen så innan det här programmet ett tag så var jag panikslagen, så är man ju tillbaka till det här. Man vet inte var man befinner sig, man undrar vad gör jag här egentligen? Men det gick bra, jag behövde inte springa bort och så där. Så att det var vissa saker som jag började intala. Jag kunde inte resonera så bra tidigare med mig själv teoretiskt. Så att då jag rusade iväg så snabbt så. Mm. Men det här, jag berättade ju innan då, och jag presenterade att du ofta har gått mellan ytterligheterna, pacifist till soldat, i stort sett vegetarian till hönsuppfödare. Det är ju inte direkt, utan det är ju en väg emellan här. Jehovas vittnen till ateism. Det är ganska stora svängar i livet. Alltså. Jo då, det kan väl tyckas. Men sen har väl tidningarna hjälpt till också, i och med att jag var känd, så var det väldigt tacksamt att blåsa upp det där. Och... Ja. Jo, det är klart att kanske mer än normalt. Alla människor har väl sina mörka och ljusa stunder och sin berg- och dalbana. Men det är naturligtvis saker och ting som hände långt ner i min barndom. Naturligtvis som gjorde mig lite för vilsen än vad man skulle normalt ha om. Men jag måste säga att jag beundrar den sidan hos dig. För det är ju många, alla tror jag. Så länge man kommer ner på fötterna, ja. Så tänker vi de här tankarna att man skulle vilja bryta upp, man skulle vilja förändra och sådär. Men vi gör ju ingenting. Men du har ju dragit och stuckit och ändrat och varit hönsuppfödare och allting. Det var inte så mycket mod. Det var att jag hade en blåslampa i ändan. Eller jag menar, det var utav... Det är ofta så med så kallade hjältar. De gör det utav nödvändighet. Jag vill inte säga att jag är en hjälte, men alltså jag menar att du beundrar mig. Men herregud, det var nödvändigt, jag kunde inte göra annat. Jag hade inget alternativ. Jag vill inte gå under. Jag vill inte dö, jag ville leva. Jag var en väldigt dålig förlorare, väldigt dålig förlorare. De var aldrig förlorare, de här matinéhjältarna. John Wayne, de var aldrig förlorare och inte Errol Flynn. För det var mina hjältar. Mm. Och det var mycket det som vägledde mig. Jag hade planer på... allt möjligt. De kunde inte... Och så hade jag... Men, jag hade nog fått med mig väldigt mycket ändå, trots att det var väldigt trasigt i hemmet så. Mm. Och min far var som son och tog hand om oss så. Ja, har det varit ett bra liv? Ja, det måste jag nog säga, trots allt det har varit. Det har varit... Och den här ångesten har ju varit egentligen en sorts...
marmorbrott som man har inför för Carraran. Alltså den här ångesten, och det är väl den som har gjort att jag blev kreativ, eller på så vis att jag blev skådespelare till att börja med. Du har ju haft en enorm skådespelarkarriär, alltså, och där finns ju bland annat då en internationell sida, en internationell karriär som kanske inte så många känner till. Där du har spelat mot Mia Farrow, Geraldine Chaplin, Jacqueline Bisset, Omar Sharif, Peter Sellers, Michael Caine. Det gick aldrig så jag fick aldrig de miljonerna. Nej, det var inte det. Som jag begärde. Nej, det var inte det. Nej, det var det att språket var så viktigt. Jag klarade aldrig språket. Jag hade min skolengelska och sådär, men det är så viktigt att språket är så mjukt och smidigt och sådär. Jag borde ha bott där i 10-20 år för att kunna klara det. Så jag märkte att det har ingenting att hämta där. Jag tänkte på, om du kommer ihåg en som fortfarande är aktuell, om det gänget som jag nämnde där, var ju Mia Farrow då, som hennes... Ja, henne har jag inte arbetat med, det har jag faktiskt inte. Jag bara, var med i samma film, eller? Ja. Mm. Vem av de här har jobbat ihop med direkt? Kanske inte var någon, kanske bara var med. Jacqueline Bisset. Eller Bisset, Jacqueline Bisset och Geraldine Chaplin och Omar Sharif. Får vi läsa om sånt? Du håller ju på med memoarerna, har hållit på i många, många år och skrivit om och om igen. Hur många böcker har du skrivit? Hur många sidor har det blivit? Ja, det är 50 här nu. 50 versionen? Ja, och alla de har varit på 500 sidor så. Ja. Men det är oläsbara saker, så att det har varit... Jag får se det som en övning alltså. Ja. Nu börjar det ta form, nu börjar det bli läsbar. Ja. Du vill naturligtvis höra massa saker. Jag vill naturligtvis... Slå till ro nu, det tar ett par timmar. Jo, men du har en bit som du... Ni ser hur långt jag har hunnit. Ja. Innan vi läser, håll du den i handen, vi ska snart läsa. Men så tänkte jag, blir det yrkeskarriär och allt annat också i memoarerna? Är det liksom både yrkesmänniskan och privatmänniskan? Ja, men jag har inte hunnit dit till yrket ännu. Nej, nej. Jag är bara 11 år här. Ja. Okej, men då lämnar vi det. Vad behöver vi veta innan vi lyssnar på det här? Jaha, jag ska läsa en halv sida. Min tvillingbror och jag, vi är 11 år och vi är med vår far första gången på en uterestaurang på Djurgården. Och vi har fått en härlig måltid, fläskkotletter och jordgubbar med glass. Och det har inte sagts mycket under den här. Min far var inte så väldigt språksam. Och så kom det till groggen och vi insåg nu att nu tog det lång tid medan han groggade där och beställde in dina. Så tänkte vi, varför ska vi sitta här? Kan vi inte fråga om vi kan få gå på bio? Och det tog lång tid, men vi vågade till sist fråga det om vi skulle det, om vi fick det. För att det var vi båda parter betjänta av att vi sa det. Vi sa det mycket, mycket försynt. Det var som vi hade gett vår far ett kraftigt slag över ansiktet. Oförmögen att försvara sig mot den häftighet som det skedde satte henne ett ögonblick alldeles till intet gjort. Hör du mig förresten? Eller är jag för låg? Nej, det går bra. Det är bra. Det var inte bara chocken och smärtan i det plötsliga som förlamade honom. Det var sorgen i att vi överhuvudtaget slog. Han inte förstod. Jag förstod inte hur vi kunde ge oss på stackaren framför oss och som i ögonblicket inte begärde mer att inte bli övergiven. Inte på ett par timmar i alla fall. Ja, han kanske nöjde sig med en timme. Ja, han skulle till och med kunna tänka sig halvera den tiden bara vi satt hos honom. Det var först nu jag begrep hur oändligt mycket en tystnad kunde innehålla. Hur mycket vår far egentligen sagt oss under kvällen.
hur väl han formulerat sig i alla sina oändliga pauser, i sitt långsamma drickande, i sina rökpuffar, i de få enkla meningar han sagt, i det enstaka mumlandet. Ord som för en oinitierad var lika klumpiga, grå och illa formslagna som gatstenar, men som i sammanhanget det levererats skimrade som diamanter. Om man lyssnade noga, om man gav sig tid, insåg att varje liv, varje förhållande kan komma med överraskningar. Om man för några ögonblick kunde glömma oförrätterna, vanorna att man var så gammal, född i ett klimat som tyckte så hopplöst oföränderligt att till och med urberget verkade poröst i jämförelsen, så kunde små underbara kristaller klinga och man genomfors av en varlig darrning. Håret reste sig på ytorna och det var som vi vid vårt lilla marmorbord höjts upp i restaurangen. Varma och skimrande satt vi där bland alla gästerna vars uppmärksamhet vi började fånga. Ja, mera blir det inte. Tack. Tack. Tack, Oskarsson.